Välkommen till Amelie Osensurerat. I en resolution som godkändes på torsdagen nu i veckan, 15 december, så erkände EU-parlamentet den hungersnöd som Sovjetregimen tillfogade Ukraina mellan 1932 och 1933, känd också som Holodomor. Man sa att det är ett folkmord. Holodomor var människoskapat av Sovjetregimens ledare Josef Stalin. Han pålade ukrainska bönder väldigt orimliga krav som gjorde att ukrainarna inte hade tillräckligt med mat. Och sen när svälten var ett faktum så hade Stalin faktiskt kunnat hindra svälten. Men han gjorde inte det. Sovjet mörkade Holodomor och det var inte förrän på 1980-talet som man erkände folkmordet. Men EU ansåg inte att Holodomor uppfyllde kraven på att klassas som folkmord. Men nu, alltså 15 december 2022, nu i veckan, så har man alltså erkänt det som ett folkmord. Varför just nu? Ledamöterna i Europaparlamentet, de fördömer starkt de här handlingarna som ledde till att miljontals ukrainare dog. Och man uppmanar alla länder och organisationer som ännu inte har gjort det att följa deras fotspår och förklara det för folkmord. De här ledamöterna fördömer de här fruktansvärda brotten som Sovjetregimens totalitära regim gjorde. Men man drar också paralleller mellan Stalins folkmord och Rysslands kränkande av Ukraina idag. Man fördömer också det faktum att det pågående kriget i Ukraina, det har skapat en livsmedelskris i världen på grund av förstörelsen av Ukrainas spannmålsförråd och även de fortsatta svårigheterna med att säkerställa exporten av spannmål från Ukraina till de mest missgynnade länderna. Dessutom så uppmanar parlamentsledamöterna i EU och tredjeländer att öka medvetenheten om händelserna kring Holodomor och andra brott som begåtts av Sovjet. Så därför uppmanar parlamentet Ryska federationen, som man säger är den primära efterträdaren till Sovjetunionen. Man uppmanar dem att be om ursäkt för dessa brott. Det är två intressanta aspekter med Europeiska parlamentets resolution. Varför erkänner man det som ett folkmord just nu? Varför inte för 40 år sedan? Jag tror att man erkänner Stalins folkmord just nu för att lägga extra skuld på Putin och Ryssland. Man vill att Putin ska be om ursäkt för de här brotten. Det var ändå kommunistregimet som var ansvarig för folkmordet. Det var Stalin som låg bakom miljontals människors död. Putin, han var faktiskt inte ens född då. Men Europaparlamentet nämner inte vänstern och alla kommunister som faktiskt fortfarande betraktar Stalin som mer eller mindre som en hjälte. Borde inte de här människorna be om ursäkt för Stalins folkmord? Europeiska parlamentet säger också, det här är citat, att man bör öka medvetenheten om händelserna kring Holodomor och andra brott som begåtts av den sovjetiska totalitära regimen. Kommer EU verkligen att göra det? I så fall så bör vänsterns politik granskas och de som stöttar kommunismen. Och de bör ta avstånd från Sovjetregimens handlingar. Att hylla till exempel sovjetiska ledare borde bli förbjudet. Och även sovjetiska symboler borde i så fall bli förbjudet. Av någon märklig orsak så tror jag inte att man kommer göra någonting alls åt vänsterns hyllande av Stalin. Man ser inte att folkmordet var kommunistregimens fel.
Han lägger all skuld för folkmordet på Ryssland och på Putin. Det är så otroligt lägligt för EU att komma med den här resolutionen just nu.